Ebba Östlin, S, har idag meddelat sin avgång som kommunstyrelsens ordförande i Botkyrka, rapporterar både Expressen och SvD, som tagit del av avgångsbeskedet. Östlin röstades bort av medlemmarna på ett uppmärksammat möte i slutet av januari. I sitt avgångsbesked skriver Östlin samtidigt att hon fortsatt står till partiets förfogande, om det visar sig finnas ett brett stöd för henne vid kommande årsmöte. Hon skriver själv att det inkommit ett antal nomineringar från personer som vill ha kvar henne som kommunstyrelsens ordförande. Kommunstyrelsen sammanträder under måndags eftermiddag, men Östlin väntas inte medverka. Istället är det Gabriel Melki, S, första vice ordförande i kommunstyrelsen, som håller i ordförandeklubban.